iväg 1500 meters tjejerna, samtidigt som vi på tavlan kan notera att Erik Elin som är näst på tur, han sitter och tar det lite lugnt innan han ska hoppa, men Erik Elin är som nästa grav på tur i tresteg som gör ett avslutande försök. Alex Eriksson avlunda i den sista omgången av tre steg. Den ligger tvåa bakom Erik Elin. Som längst sedan tidigare. Kom igen, vi håller lite.
Gustafsson, före Tinnes Sörberg, lag i Lundberg.